Lastbilstugg är programmet där vi åker land och rike runt på meeting och hänger med på knytkalas i lastbilarna. Hur ser livet som tävlingsryttare ut? Vem är grymmast i lastbilsköket? Och hur väl känner de egentligen varandra? I det här avsnittet är vi på Runsten Equestrian Games och äter middag med Marcus Westergren, Ragnar Karlsson och Sara Samuelsson. Välkommen till Lastbilstugg! Hej man! Hej Marcus! Tjenare, tjenare! Hur är läget? Det är bara bra! Marcus Westergren har haft stora framgångar med många segrar i Grand Prix. Dessutom blev han den första att vinna Falsterbo Scandinavian Open för både 5- och 6-åriga hopphästar. Jag heter Marcus Westergren och bor i Norrtälje. Och där har jag en gård som jag bor på med fru och barn. Och vi har ett x antal hästar där. Och hur många hästar står på gården? 60, 70, 75 någonstans. Och hur ser ditt hästliv ut då? Väldigt mycket häst kan man säga. Det är ju bara från morgon till kväll. Är det viktigt att ha en bra och stor lastbil när man tävlar så här många dagar per år? Det är klart, utrymme är ju alltid skönt. Den här helgen är vi 8 personer som sover här. Hur sover man då? Kan du inte visa lite? Hur? Vi har ju ett loft. Sover det 2 personer och sen har vi 2 personer här. Och sen här nere har vi en person. Och så har vi en som får sova på madrass här. Jag sover här uppe. 3 saker som du absolut inte kan vara utan på ett meeting. 3 saker som jag inte kan vara utan på ett meeting. Ja, hästarna naturligtvis. Det är lite jobbigt att vara utan dem. Nej, men skämt sig. Hjälpen, hästskötarna. Det är trevligt när familjen är med. Absolut. Mitt spö. Det är lite så hedligt jag spöat. Jag har haft den nu i 18 år. Och det är som en liten maskott för mig. Mitt spö försvann. Jag är inte så skrockfull, men jag tycker ändå att det här spöet, det har varit med så pass länge så att jag har en viss kärlek till det. Vad gör du nu, Marcus? Mitt spö har kommit. Vad sa du, vad hade han? Fågelskit på hjälmen. Och så sa han, bajsat på den. Under de senaste veckan så har jag blivit bajsad i huvudet 2 gånger. Så det måste ju betyda tur. Ja, okej, så du menar att jag inte ska ta bort det, va? Nej. Då gick han in och vann. Lite skuttfull. Men du sa ju att det inte var skuttfull. Men inte. Lite. Ganska mycket, va? Nej, men vissa grejer. Ja. Här står vi med Onsala-tjejen Sara Samuelsson som har kommit till Årsta Runsten. Sara Samuelsson tävlar hoppning upp till svår klass. Hon har satsat helhjärtat på hästarna sedan 2006. Att hon är nybliven mamma har inte minskat tävlandet. Jag heter Sara Samuelsson, 28 år från Onsala. Min familj består av min sambo, min dotter, eller våran dotter, och våra 3 hundar. Mitt hästliv för tillfället är fullt upp. Vi har 16 hästar i stallet ungefär. Och allt från unga hästar till äldre hästar. Så det är fullt upp hela dagarna. Sara, varför åker du så långt? Ja, det var en bra fråga. Nej, vi brukar åka hit när de har tävlingar här. Det är en väldigt trevlig tävlingsplats överhuvudtaget. Och i och med att just den här ingår ju i den här 7-star-klasserna som är, så att, och detta är sista tävlingen. Så fick vi åka hit. Vad är det som gör den här tävlingsplatsen så bra? Ja, jag tycker det är väldigt trevligt här överhuvudtaget. Och gräsbanan är faktiskt väldigt fin för att vara en svensk gräsbana. Några funderingar på hur många tävlingsdagar det blir på ett år? Det har jag faktiskt inte tänkt på hur många det blir. Det blir nog väldigt många. För nu är detta ju bara 5:e helgen på raken som vi åker, och onsdag till söndag, så att bara där är det ju många dagar. Ragnar Karlsson bor på anrika Karlavägen mitt i centrala Stockholm, medan hästarna står i en Mantorp, dit han åker så gott som varje dag. Jag heter Ragnar Karlsson och bor i Stockholm.
Har mina hästar i Linköping Mantorp. Ja, växlar väl mellan 8-10 hästar. Alltså det är av ekonomiska skäl. Jag hade många hästar uppe i Stockholm och antalet bara ökade och ökade. Och då var jag tvungen att göra någonting åt den ekonomiska situationen och då var det billigare att ha dem i Mantorp. Runda Ragne? Jo, det var väl inte den bästa precis. Definitivt inte resultatmässigt, men ja, det blir lite springiga ibland så får man väl göra en halt för att korrigera det hela. Komma igen imorgon. Du ska... Nu får du hoppa av och hjälpa Sara, eller? Ja, nu är det Sara-dags. Det är... Hon startar om 5. Det är så teamet funkar. Alltså, jag gillar ju Sara och vi får hjälpas åt och hjälpa till. Och det är hon som kan rida i vårt förhållande. Jag vill ju att det ska gå bra. Ja. Det är liksom, herregud, det är inte bara en själv, utan det är liksom, man vill ju bra för Sara också. Hur kändes rundan? Han kändes jättefin och med på noterna. Ska vi gå och pussas? Nej. Ska vi gå och pussas? Nej. Lite. Men ska vi... Halva tävlingsdagen har gått och vi möter Marcus i VIP-tältet för att höra om han har hunnit fundera något på middag. Förväntningarna på kvällen är väl trevligt sammankomst ska det bli. Sätta sig ihop och prata med lite andra och se vad de kan åstadkomma och så. Så det ska bli skoj. Vad jag tror om Saras matlagning? Jo, men jag tror att det kan bli bra. Eftersom hon kommer där borta från baksidan av Sverige så kan jag tänka mig att hon har en hel del... Jag kan nog tänka mig att det blir någonting med havet ändå. Sen vad det blir, det får vi se. Har du testat någon diet någon gång? Diet? Jag har faktiskt gjort det. Inte, nej, jag, vad ska man säga? Inte, jag har aldrig... Diet kan jag inte säga, utan det enda jag tänkt på att inte kanske dricka läsk. Ja, men Rojnes kaka ligger här, den ska vi i alla fall få med oss. Jag ska bara se hur många det är nu så att det inte... Kom igen nätet. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13. 13 stycken. Är det lugnt då när det är 13 kvar? Ja, det är så att vi måste börja gå bortåt och sätta oss upp. Jag trodde det skulle vara 13 stycken. Ja, det är 25 minuter kvar sedan ett equip så att det stämmer väl rätt bra. Hur många hästar gillar du att ha framför dig? Vad är optimalt? Ja, det är väl någonstans 14-12 beroende på hur lång bana det är. Tävlingarna är slut för dagen och trion börjar göra sig redo för middag. Hur skulle du beskriva Marcus? Hur jag tror att han skulle beskriva mig är nog både glad, arg, vansinnig. Marcus är en snäll kille som man kan ringa till i ur och i skur. Nej, Marcus är toppenbra. Hur jag skulle beskriva Rojne? Han tar inte livet sådär jätteallvarligt. En skön typ. Hur tror du han skulle beskriva dig? Han skulle nog beskriva mig som ganska glad och... Min relation till Sara, den är också väldigt, väldigt god. Sara och jag har ju...
lite hästar i utbyte ibland. Vad har du för förväntningar på kvällen? Det brukar alltid bli trevligt när vi träffas. Så att varför det inte ska bli trevligt den här kvällen, nej, kan jag inte se. Det blir säkert kalasbra. På menyn ikväll blir det grillad kyckling och jordgubbsdrink. Men först en toast Skagen, signerad Sara. Vi ska göra lite sås här först. Jag har varit så duktig så jag har förberett lite grann här i alla fall. Jag har då lyckats sätta på, eller lagt på, kycklingen. Gör mat för att kunna klara av att jobba, eller göra resultat höll jag på att säga. Får jag inte i mig tillräckligt med mat så orkar jag inte rida tillräckligt mycket. Vad har jag ridit? Jag har ridit 18, jag har ridit 17 starter i helgen. Och oftast är det att jag försöker göra ett jobb. Och det har man inte som Roine har ett väldigt stort socialt liv. Och det skulle jag önska att jag kunde ha lite mer. Och det är väl det som är drömmen lite, att kunna dra ner på hästar. Att ha så mycket hästar och ha lite färre hästar. Aj, nu måste vi springa ut här till kycklingen. Nu står jag här och pratar lite väl mycket. Jäklar skulle jag säga. Nej, ja, det där är. Det här är fint, fint. Middagen på Årsta Runsten blev toppen. Vi hade supertrevligt och maten var jättegod. Men tekniken strulade, så vi fick styra upp en middag till. Och den här gången är det jag, Angelica, som fixar maten. Så nu blir det tapas och kladdkaka. Men hallå, hallå! Hallå, hallå! Kul att se dig! Detsamma, detsamma! Detsamma, detsamma! Senare! Och stort grattis till dig idag! Ja, tackar, tackar! Som storslämma i helgen. Ja! Ja, och vann Volkswagen. Ja. Mm. Det var verkligen skoj. Grymt, grymt, grymt! Ja, men med lite mat, nu är jag. Lite grann. Ja, jag kan förstå det, jag kan förstå det. Dagen har varit lång. Ja, men jag lånar ditt kök lite, Roine. Tycker jag. Ja. Absolut, ja. Inga problem. Roine, ja. Kan inte du skicka några mera vanliga tallrikar? Ska jag lägga upp lite... Vanliga tallrikar? Är det små tallrikar? Nej, eller? Men helst den där såna här serveringsplates. Jaha, de där är för djupa. Nej, men det funkar. Alltså. Okej. Okay. Men det var inga plasttallrikar det här, Roine. Ja, det finns plast. Nej, men alltså, jag menar att det var ju väldigt fint. Jag har hört att det inte förekommer papperstallrikar. Jag gillar inte fula saker. Hatar fula saker. Men kan inte ni berätta lite om hur ni alla träffades? Sara och jag träffades i alla fall i Örebro, va? Och sen så kom vi till Örebro där det regnade som in i... Ja, det var det mest regnigaste jag har. Och Roine, han strök för det mesta. Fast en dag så red han. Så skrittar han förbi lämmen. Hoppade av på lastbilen och gick in i lastbilen. Jag hatar rida i regn. Även om det är någon viktig tävling? Nej. Vad är viktig tävling för Roine? Ja. Ja, men det är när man måste vara med i Falsterbo. Och då är det viktigt. Roine och Marcus då? Hur hittar ni varandra? Alltså, i någon byrålåda tror jag hittar Marcus. Vad sa du? En byrålåda. Okej. Okay. Jag skulle ner och leta efter någonting där och där satt. Men det var ju ett tag sedan vi sågs. Runsten var ju i början på sommaren. Runsten? Ja. Ja. Och Marcus, för dig har det ju hänt en väldigt massa. Ja, det har verkligen gjort. Ja. Vunnit både här och vunnit där. Kan du berätta lite vad som har hänt här i sommar? Jag har ju haft fantastiska hästar som har gått fantastiskt bra. Ja. Så att det har... Både unghästar och de äldre. Det är ju skojen man får både och.
Antingen är det vissa gäng som går bra och de andra hänger inte riktigt med. Men nu har faktiskt alla lyckats hänga med riktigt. Jag tycker du är lite blygsam nu. Du har alltså vunnit 5- och 6-åringen fall 2. Första genom tiderna som har gjort det. Ja, det är coolt. Ja, det är rätt coolt. Och sen så, ja men och sen massa placeringar, 1,50. Ja. Ja. Och nu så förra helgen så vann du andra delfinalen i Volkswagen Grand Prix. Ja. Ja. Och imorgon så åker du till Flyinge. Flyinge, ja. Så det har varit några timmar i lastbil den här tiden. Ja, men du var ju nere och vände i unghäst-VM också. Ja. Men hur är det jämfört med Falsterbo till exempel? Det är väl... Det är helt andra banor. Mm. Det är ju betydligt mycket snabbare banor. Folk vågar nog inte rida så snabbt när det är på gräs. Som de gör där nere. Det är ju halvt hysteriskt vissa runder man rider. Ska man rida så fort på en häst? Egentligen inte. Nej. Egentligen inte. Jag ångrar fortfarande att jag red den ena hästen där så fort som jag gjorde sista dagen. Okay. Men ni andra då? Vad har hänt sen Årsta? Sen Årsta? Ja, vi har hoppat lite 1,30, någon 1,40 och lite 1,20 många hästar. Ja. Så att... Det har varit en bra sommar. Du då, Sara? Ja, det har väl varit lite sådär för mig den här säsongen tycker jag. Okay. Jag är inte så nöjd alls. Men alltså du har ju haft, din säsong har ju varit väldigt jämn väldigt länge. Mm. Och hur gör man det för att ha det så? Det här är nog första året i min karriär som ryttare som jag överhuvudtaget tänkt på att bevara en häst längre. Mm. Så jag har hela tiden kunnat varva ner och sen komma tillbaka igen. Vilat. Mm. Annars har det bara varit mata på, sälja. Det går väldigt snabbt upp och det går ännu snabbare ner. Ser det gott ut det här? Ja. Det ser väldigt gott ut. Vilken tur du har. Jag funderar på det också. Alltså, ni som tävlar så mycket och... ute och flänger par och i vått och torrt. Hur hittar man motivationen till att fortsätta år efter år efter år? Det är inga problem för man vill alltid vinna och det är det man inte gör. Så du vinner för lite för att lägga? Fast nu när du har vunnit så mycket, hur hittar du motivationen då? Då får man ju ännu mer att man vill ut och se, kan man vinna ytterligare en gång? Ja. Men känner du det lite efter din olycka där, Marcus? Att det är liksom att du är extra taggad för att det var på väg bort ifrån dig? Och så fick du nästan tillbaka det på något vis. Nej, eftersom det har tagit en hel del år att se hur mycket jag vågar rida, hur mycket jag kan rida, hur jag ska lägga upp det hela för att inte få ont. Mm. Gör jag fel så får jag ju väldigt ont. Okay. Och det är nästan 10 år sedan nu. Den första tiden, var det nog mer? 13 år sedan är det. Får jag fråga vad det var för olika? Jag steg över med en häst och bröt ryggen. Aha. Eller krossade kotan. Jag bröt den inte. Jag krossade den som tur var. Så att jag har ju byggt upp av ben från höften. Har gjort en ny kota kan man säga. Så att det är 3 kotor i en kota. Nej. Här. Oj. Mm. Så jag blir lite stelare än alla andra egentligen. Fyverkligt. Och sen så landar ju hästen med framvalvet. I ansiktet. Så jag gick ihop sig såhär, så är 36 stygn i ansiktet. Men gud, det syns inte. Nej. Alltså. Titta noga. Du vet ju inte hur jag såg ut innan. Nej men alltså det syns inte. Eller vart. Jo, man ser det väldigt tydligt om man är nära. Så det har det som går. Men de var väldigt skickliga som gjorde det. Väldigt. Mm. Men Roine då, motivationen för dig, hur hittar du den? Ja, men jag tycker att det är roligt att rida. Jag tycker alltid att det är kul att rida. Mm. Utom i regn. Ja, utom i regn. Vad ser ni själva om 5 år? En svår fråga måste jag säga, men vart man vill se sig, det är ju ännu längre fram. Mm. Man kan då förhoppningsvis ha kommit upp ett steg till. Ja. Och få leka med de stora killarna. Vad krävs då? Tydligen bättre häst. Mm. Måste det ju vara. Något i den stilen. Vad säger du då, Sara? 5 år framåt?
Nej, men alltså jag skulle gärna vilja kopiera det han sa. Okej. Okay. Det var ganska bra. Mm. Men det är så. Har du förmånen att kunna behålla någon som helst? Ja, det tror jag. Sen är det väl självklart, det är ju alltid, alltså det kostar ju så pass mycket så att allting är väl egentligen inte salu. Vad säger du då, Ragne? Vad säger du själv om? Alltså jag har ju inte alls sådana mål som mina vänner bredvid här. Jag är ju mer killen som gillar att hänga lite ute då. Mm. Gärna och slippa ha ridkläder på sig. Ja. Och Ragne gillar mest att sitta och säga att det där är min häst. Ja, jag gillar bara... sådana hästägare jag som gillar att vara hästägare. Ja. Mm. Och det är min grej. Man kan rida en bit och sen skippar man över dem och så är man hästägare. Och då kan man sitta på vippen och ja, må bra. Dricka champagne. Där gillar de inte. Ja, jag gillar vipp. Ja, men det är väl jättemysigt. Ja. Alla man tävlar med och sådär, man hänger ju väldigt mycket på tävlingar och sådär. Men känner man varandra väl, både ut, alltså, av sadeln om man säger? Nej. Väl? Nej. Man känner väldigt många, men inte väl. Man vet vilka de är. Man har hejkompisar. Ja. Men vad händer, alltså, vad gör ni på kvällarna när man är i sina lastbilar? Lagar man middag tillsammans eller är det var för sig? Eller? Ofta så blir det väl var för sig. Ja. Men sen så, ibland så försöker man... Det är ju sena kväll. Ja. De är ju trött. Det, ja. Det var nog mycket mer förr, när det inte var så stora startfält. Okej. Okay. För då var det lite mer... Visste man inte vad man skulle göra. Folk, det var någon som hade en bra lastbil. Inte alla idag. Är det. Och då var det tror jag mycket mer att man satt i kafeterian eller någonstans på tävlingsplatsen. Mm. Är det någon fest nu för tiden då? Men man kan ju inte vara liksom lite halvtrött dagen efter. Nej. Alltså man behöver inte liksom bli full men fortfarande uppe sent och liksom... Mm. Eller jag kan inte. Visst var man med på de här ryttarfesterna men jag gick väldigt tidigt hem. Mm. Gjorde jag. Många upplevde det som tråkig människa och sådana grejer, men det var ändå att den klassen imorgon kan man vinna då om man går hem lite tidigare. Och det gick många gånger. Det var jättegott. Var det? Ja, ja. Verkligen. Ja, men vad blir det för mat då på tävlingar? Ja, men jag grillar äter mycket. Korv. Jag äter korv som förrätt och jag brukar bjuda Sara på en halv. Jag fattar inte. Men vem äter korv till förrätt liksom? Jo. Ja, kolla. När man står och grillar kan man lägga upp en god korv, en kryddig eller smaksatt korv. Det är jättegott. Ja. Ölkorv av alla de slag. Du ser så här, det är inte bara jag. Nej, inte bara jag. När man står och grillar där ute, då har man fördelar. Nej, han står liksom inte och typ så här, står och äter en korv medan han grillar liksom. Utan han grillar och grillar korv. Sen så lägger han korven på en tallrik och sen så lägger han mat på tallrik. Sen sätter han sig och äter korv. Och sen så äter han mat. Nej, maten är, måste jag säga, en av de viktigaste grejerna för att kunna orka med. Ja. Hålla fokus, hålla... Sen gäller det att planera in det under dagen någon gång. Ja. Mm. När man ska få i sig den där maten också. Jaha, är mätta och belåtna? Ja. Bra. Ja. Så kommer den efter det också. Det kommer det gissa. Ja. Nu ska ni få smaka på min hemmagjorda kladdkaka. Åh, hemmagjord också? Jajamän. Nej, det tror vi inte på. Jo. Du har köpt den på Ica. Nej. Smaka på den ska du få känna. Så, mumsa på. Mm. Mumsa på. Vi testar, är det Icas eller är det Angelicas? Ja. Ska vi se vad det säger. Den var god. Hur lyder det då? Nej, det var inte Icas. Marcus, när jag träffade dig sist på Årsta Rusten. Så var du lite skrockfull. Skrock? Mm. Mm. Exempel. Nej, men du hade ju ett visst spö där som du inte kunde... Det måste vara med. Ja. Ett visst spö. Det räcker med att det är i väskan. Jag ser det. Men vad händer om du glömmer spöet? Jag blir tokig. Ja, men... Det kan ju komma bort. Ja, men typ jag blir skogstokig. Ja. Du har ett skrockspö. Du har ingenting alltså? Nej. Aldrig någonsin? Nej. Sånt. Alltså jag har vissa saker som jag vill ha med mig, men inte som jag blir tokig om jag har glömt. Jag kanske kan skaffa någonting. Kanske det är en hemlighet bakom.
Jag trodde du var tvungen att ha det med dig när du red, alltså. Nej, nej, nej. Det går ju inte för alla hästar. Jag kan ibland sitta och kommentera mina egna ritter. När du rider. Va? Gud vad bra jag är nu. Gud vad bra jag är nu. Oh, jag inte så. Inte så kommentera. Utan... Oh, Marcus, nu gör du lite si. Nu gör du lite så. Det där var inte bra, Marcus. Nej, kan du bättre till mig själv lite? Vad det är, vart jag ska, hur jag ska rida på det här. Är det en linje? Se till att du har farten med dig. Håll tillbaka och sen så du får språnget med dig. Ja, jag vet inte med er, men jag är proppmätt. Ja, jag också. Jag med. Proppmätt. Ja. En kvällsmacka så blir det jättebra. Nej, inte någon kvällsmacka. Inte. Och jag tackar så hemskt mycket att vi fick ha två middagar. Tack själv. Ja, och lycka till med tävlandet och barn och så vidare. Då ska vi se. Då börjar vi med dig, Rune. Okej. Okay. Ja.